Välkommen till en ny video med mig, Staffan. Vi är på väg till TubeCon i Sundsvall. TubeCon i Sundsvall. Alla mina favorit-youtubers på den här parkeringen. Det här vi brukar hänga. Stor chock. Alla andra med crew. Jag har också mina racebyxor. Racebyxor. Han har andra byxor när han lägger sig ner. Men det är hans racebyxor. Åh, när han reser sig upp! Ursäkta, ingen jävla dansande framför bussen, okej? Nu tar vi det lugnt. Okej, vi är jävla nu. Jag är så glad att vi anställde dig som livvakt. Nej! Vill inte! Vi tar en bensträckare. Bone striker. Nu har vi checkat in på hotellet. Åh, mål! Så nu ska vi dumpa våra grejer och sen så ska vi vidare till arenan, helt enkelt. Vi ska bara hitta först. Hej och välkomna till hotellrummet. Här är en hall med badrum, dusch och toalett. En Evelyn. Två sängar, en utsikt som säkert heter duga, en TV. Kolla vilken fin utsikt vi har. Så här ser Sundsvall ut. Vad är det? Där är arenan vi ska vara i. Vad är det för konstig dialekt jag har fått? Åh! Vi har en bibel också, som inte ligger i en låda denna gång. Inte sönder lådan. Förra gången så gick lådan sönder när jag bodde på hotellrummet. Och så. Ska jag läsa något? Vill ni höra någonting? Hela Israels folk ska alltså vara fast förvisat om att Gud har gjort honom till Herre och till Messias. Den är Jesus som ni har korsfäst. Oj, jävla rolig bok. Hej och mycket varmt välkomna till den gigantiska arenan vi ska vara i här på TubeCon. Just nu så ska vi skärma ner den så att den inte är så jäkla stor. Så man håller på att sätta upp en vägg, vilket ni inte ser. Sådär. Så, vi ska bygga en vägg som går hela vägen bort här. Oh shit! Det var likadana bord som på LAN-et där inne! Nej. Det var det, kom och kolla sådana! Nej. LAN-bord! I alla fall, det ska bli väggar här. Det kommer bli super nice. Vi har satt alla youtubers här i... Kolla, det är LAN-bord! Det är LAN-bord! Jag kan göra det där! Saknar LAN! Jag blir inte så jävla taggad på LAN. Så jävla taggad på LAN! Jag är taggad på att inte sova någonting och sen gå och lägga sig på en luftmadrass med Staffan ligger på golvet för att inte ta med sig någon madrass. Eller kudde eller täcke. Denna gången kanske jag ska ha det. Jag bara... Det var så jävla kallt. Kolla vad duktiga de är. Det här är hur vi gör väggar. Kolla på det. Jo. Välkommen till TubeCon-dagen. Idag är det dags. Jag håller ett schema här med massa folk på. Det är inte så intressant. Men, eller ni behöver inte veta det. För att TubeCon har redan varit när ni kollar på det. Hampus. Så här, jag har byggt massa meet and greets här. Ni ser längs med den suddiga väggen. Just nu så chillar alla youtubers för att snart ska vi öppna dörrarna och det kommer bli nice. Det finns lite kiosk här och ja, det är allmänt super nice. Jag heter Emil och Bina. Hej! Vi snackar om serious shit. Serial killers. Här, kolla, jag är inte med här. Ja, men alltså det stopp, är du med? Hopps inte med längre. Nej. Det är gammalt. Men det är gammalt. Men här är det nya. Här är kvällen. Och här står jag inte med. Okej, här har ni kön in och den är lång. Det är precis så det ska vara när det är ett underbart hålligång. Nu ska vi gå efter dörrarna. Trängs inte, stå i kö, ta hand om varandra, drick vatten så att vi inte har några konstigheter.
Vad då ska vi göra? Det är samma som jag. Jaha, ska en jävla kram den här. Ja, förlåt. Vad ska jag filma i? Vad till han? Greetsen är i full gång här på TubeCon. Jag springer ut, jag träffar en massa folk, alla som har kommit fram och jag har fått skriva autografer. Tack så himla mycket för att ni kom fram, ni är så himla härliga allihopa. Och om ni inte redan gör det, följ TubeCon Sverige på Snapchat, för det är där jag hänger och slänger och tar kort på allihopa. Det var så himla härligt för det här, så pandorna håller på, Big Steve och allihopa håller på. Det är himla härligt. Melanie här! Hej! Hej! Vi är ute och går på golvet. Ja, jag känner att det var skönt att komma ut lite. Känna av pulsen. Känna av pulsen, inte bara vara där bakom scenen och kolla på tegelväggen. Och bara, all energi som det. Plus att alla börjar bli lite så här möra och bara typ så här, vi orkar inte springa efter, vi tar det lugnt. Ja, här kommer ett helt tv-crew typ. Det här, liksom, det här är planen. Man går runt ett varv för att samla plotten. Mm. Ska vi se, är det någon som inte står i kö? Okej, vi tar ett varv. Vi kollar om vi gör det. Vi kollar om vi gör det. Ha det så bra! Hejdå! Alltså det har varit helt awesome idag. Ja. Alltså, jag är så glad. Jag är det också. Ja! Jag vill inte som en gammal sköta på mig att Tommy, en dag när jag blir gammal, kommer att stå på en stor, fin scen. Och här står jag faktiskt i Sundsvall. Upp igen, tack så mycket för att ni kom. Gå upp försiktigt hem och ta hand om er. Hejdå! Vill du ha mer P i vardagen? Lägg till P Staffan på sociala medier. Kolla här! Det är musik här bak i bussen. Du är underbar! Du är så viktig!